33:10 i matte 2b och matte 2b svux. 33:10 i matte 2c. En sträcka har en punkterna. -3:2, -3:2. Här har jag. Och sen har jag 11:14. Där har vi. Kanske vi kan ta linje där. Infoga linje. Så att vi, det är lättare att göra så här. Därför att det är rakt. Så, då har vi där. Den delas i fyra lika långa delar. Så jag måste ha, första är där kanske. Kallar jag den för M1. Och sen delar jag där igen. Så kallar jag den M1. Det gör ingenting. Okej. Okay. M2 säger vi där. Och sen delar jag igen. M3. Så vi räknar först. Innan vi kan räkna M2 och M3. Måste vi räkna M1 först. M1. Så M1. X-koordinaterna först. Har vi 11. Adderar med -3. Dividera med 2. Och i koordinaterna har vi 14. Addera med 2. Dividera med 2. Så har vi M1. Är. Vad blir det? 8 dividerat med 2 är 4. Och vi har 16 dividerat med 2 är 8. 4 och 8. Så har vi 4 och 8. Där ska det vara. Är en sub 1. Så vi tar bort den här. Så. En sub 2. Det här har 4 och 8. Ska vi ta mittpunkten till 4 och 8. Och 11 och 14. Då har vi x först, så har vi 4, adderar med 11, och sen har vi, dividerar med 2, och sen har vi i också, 8 plus 14, och det, dividerar med 2. Så att m2 är 15, dividerar med 2 är 7. 5,5 eller 15,5 säger vi. Och 22 dividerat med 2 är 11. Så har vi 7,5. Ja, där har jag lagt redan där. 7,5. Så har vi 7,5 och 11. Den tredje, m3, är, har vi -3. Och där har vi med 4. Dividerar med 2. Sen har vi också 2. Adderar med 8. Dividerar med 2. Så har vi m3 är 1/2. Och 10 dividerar med 2 är 5. Så har vi 1/2. Sen 5. Det är nästan där också. Så. Har vi här 1/2 och